För ett år sedan förändrades just Sanna Nielsen och kärleken Joakims tillvaro för alltid. Paret välkomnade deras första barn, sonen Gibson, till världen som fullkomligt tog sina föräldrar med storm. Sedan dess är det sonen som är parets största fokus, och Sanna har flera gånger delat med sig av sina varma känslor kring att vara mamma. Men för den som har hoppats på att få se mer av just Gibson i strålkastarljuset kommer bli besviken. När Sanna Nielsen delar med sig av något som rör sonen, är det enbart väldigt lite av pojken vi faktiskt får se. I en tidigare intervju med Amelia har stjärnan berättat att det är ett medvetet beslut att inte visa upp för mycket. Hon förklarade då att det är för sonens skull som hon inte visar upp honom. Stjärnan berättade att hon vill att sonen själv ska få välja om han vill visa upp sig, och att det därför är viktigt att hålla honom privat så länge det går. Och när det nu är dags för den stora födelsedagen är det fullt fokus på just firandet. Sanna har inte delat med sig av bilder på sin son, utan visar däremot upp att han fått en alldeles speciell present. Stjärnan och sambon har gett sonen Gibson något som ligger dem båda varmt om hjärtat, något som gör att han kan skapa musik. En underbart fin gitarr har nyblivna ettåringen fått. När man fyller en år blir presenten från mamma och pappa givetvis en gitarr. Vi måste ju bara fixa ett gitarrställ, skriver hon till bilden. Thank you.